Mästare kyrkfika, som jag är här och hjälpa till och försöka se till att alla har fika. Och sen den som jag tycker det är så roligt, att träffa de äldre och prata med dem. Och sen ibland vissa kan inte komma till bordet, och då är det så roligt att hjälpa dem. Man säger, gå och sätt dig, jag kommer med fika. Och de blir så glada, så får man sitta med dem och prata. De har så mycket att berätta. Ja, den här, alltså jag är alltid glad och positiv, det är jag. Och sen jag kommer en stor familj, vi är 10 syskon och jag är äldst. Och hemlanden, om du är äldst, du har så mycket ansvar för de äldre. Det spelar ingen roll om du är en flicka eller en pojke. Men sen eftersom man har inga föräldrar hemma här, och sen träffar man, det känner man som, oj, det är som man har pratat med sin mamma eller mormor eller farmor eller vad den är. Så det känns som, man blir så glad hela dagen, och sen har de berättat roligt om deras barndom och sådär. Så tar man med sig. För man behöver inte, som det är många som jag vet att sitta hemma ensamma. Så man kan vara här och träffa, även om du vill inte hjälpa till. Bara sitta och prata med någon och träffa. Och sådär. Och sen kanske man, det som vissa människor är så lite briga. Så man börjar som komma hit. Och sen får man den här, oj, nu är det som roligt så jag kan hjälpa till. Alltså, bara börja komma hit då. Även om du ska inte vara i gudstjänst, det här är det lite sådär. Men kom till fika och sen, det är som små steg. För att komma in och hjälpa till. Så ser man, det var inte så farligt. Ja.